Eller sa Måns, det är Olle Lindh tillbaka här med en ny video. Och idag allesammans är det alltså dags för en återigen fin Weekend League recap. Otroligt taggade idag för att göra den här recapen. Vi spelade väldigt bra FIFA och vi spelade faktiskt med Prime R9 första gången. Jäkligt fin spelare faktiskt, inte ljuga. Och det kändes bra, alltså vi spelade bra. Tycker att vi var allmänt lilla bra FIFA liksom. Och det var det som känns bra inför kvalet. Som jag sa precis, jag tyckte vi lirade bra, men det finns definitivt såklart saker vi kan göra bättre. För att det är så man måste tänka FIFA, man kan alltid göra saker bättre och utvecklas till att bli en ännu bättre spelare. För att vi alla vet hur FIFA 21 är. Det kan hända mycket BSG, men det gäller ju att försöka kontra och få bort de här sakerna, eller riskminimera de här grejerna att hända helt enkelt. Så det är verkligen många saker jag behöver träna på. Jag känner inte att jag är lika vass på 21 som jag var på 20. 20 kände jag att jag var riktigt, riktigt bra faktiskt. Där i slutet av spelet där vi bland annat vann europeiska mästerskapen. Då kände jag att jag spelade fantastiskt bra FIFA. Och det gäller att komma tillbaka där och verkligen ha den här, hur säger man, confidence till att vara där. Och det är någonting man behöver bygga upp. Och det går inte så här liksom. För att självsäkerhet i FIFA är bland de viktigaste sakerna du kan ha som ett redskap liksom. Och det är någonting som i alla fall jag bygger upp på lång sikt. Tar tid för mig att känna att jag börjar bli riktigt bra på ett spel. Det går inte lika fort som det gör för några andra liksom, som nu är bra i början av säsongen. Men vi kommer komma, jag lovar er att vi kommer vara där och fightas och göra allting för att nå de målen vi har satt upp tillsammans då. För att det är en stor familj där. Och vi börjar närma oss 45 000 subs också, vilket är nice. Glöm inte subscriba på kanalen och lämna en like på den här videon. Jag uppskattar det väldigt mycket. Alla likes och sånt, det uppskattar jag väldigt mycket. Och jag läser alla kommentarer bara så att ni vet. Så om ni skriver någonting fint brukar jag likea den kommentaren, eller till och med svara på den om du har lite tur faktiskt. Så ja, som jag sa, tyckte att vi spelade bra FIFA. Fick ju faktiskt testa Prime R9 då, första gången någonsin. Jag tror inte vi testade han på förra spelet, utom när jag hade han i Atlanta faktiskt, där han, ja, det är nästan ett år sedan det förändrade mitt liv alltså. Den för Champions Cup-vinsten, första svensk också, första nordiska spelaren att vinna den. Vi gjorde mycket förra året och det ska vi försöka göra det här året med. Men ja, som jag sa, Prime R9, första gången jag använde han på FIFA 21. Och 96 jämfört med 94, inte en stor skillnad alls. Det är, många tror nog det, men det är det definitivt inte. Båda är lika bra skulle jag säga. Jag känner ingen skillnad. Jag vet att de har lite annorlunda work rate, vilket jag inte känner skillnad på faktiskt. Det känns som att båda är uppe i försvar, eller nere i försvar och uppe i anfall. Samma avsluten sitter där de ska liksom, med 94 och 96. Men så det var ändå kul att testa faktiskt R9 den här veckan. Men som ni ser, Ronaldo CR7 har ju show där uppe med R9 och Neymar, de där lilla lekkamraterna där. Och även Gucci också får vara med på ett hörn där. Men vi kommer hoppa in några matcher nu. Vi fick ju möta Hertsöga BK, vilket jag vet är från Värmland. För att Ville Dejex har ju berättat det för mig såklart, att Hertsöga är från Värmland. Och jag vet att det är rival till Dejex. Så jag bara, ja, jag kan inte förlora mot Hertsöga. Alltså det går inte. Så R9 bara trycker in den där i 3-0. Och ja, det var ju faktiskt GG. Duktig spelare, men det var inte mycket att göra när vi kommer upp mot oss. För att som jag sa, vi spelade helt okej FIFA och vårt lag är så pass bra så att det ska till något litet extra för att förlora med det där laget i Weekend League liksom, för att det är så pass bra som det verkligen är. R9, ja, trycker sig igenom, gör 1-0. Jag tror faktiskt att jag kommer ihåg, han har 65 mål på 31 matcher och 19 assist. Så att det är liksom 2 mål per match på R9, vilket inte är speciellt dåligt faktiskt. Han gör det väldigt, väldigt bra. Som ni ser, CR7 så jäkla starka. Så bara trycker bort Vidic och de här gubbarna. Och hittar Neymar Tito som är väldigt bra på kanten. Alltid sagt att jag tycker om han på det här spelet på kanten. Gör en drag to drag tror jag att det är. Och en elastigo. Och lyckas trycka in och göra mål där då. Nästa match, bra lag. Gillar inte att möta den där Cuadrado alltså, för att det är en fantastiskt bra spelare som innermittfältare faktiskt. Det är
det är någon som många inte riktigt vet, skulle jag säga, är väldigt bra som innermittfältare, men en väldigt, väldigt bra spelare på det spelet. Och det skulle vara en tuff match. Man vet oftast att när han spelar Cuadrado just där ute och kommer spela som innermittfältare, så kommer det bli en tuff match för att han vet vad han gör. Och som ni ser, det var det här som skulle hända. Vi gör 2-1 i 71 och vi skulle ta hem den vinsten helt enkelt, vilket såklart var viktigt. För att här låg vi 17-0. Om jag inte riktigt minns fel. R9 återigen, Sergio också. Ja, du ser ju vad de här två herrarna gör egentligen. R9, Sergio, stepovers, mål. Bam, där kom den jag istället. Autoblock. Om Maldini vill lyckas ha lite tur med den faktiskt. Sergio behövs bara en djupetsboll till R9 som ja, inte gör några misstag därifrån. Om man inte rör målvakten där så vet jag att jag bara skjuter den i bortre. Men jag tyckte att han rörde målvakten lite. Man skulle faktiskt trycka in den här frisparken. Snygg frispark faktiskt. Men jag tycker väl att Ederson borde kunna ha den. I alla fall toucha den. Och sen skulle vi komma upp mot den här då. Syndyske. Jag tror det var ett proffs faktiskt det här. För att vår matchmaking var inte lätt den här helgen. Alltså det var tufft. Vi mötte inte någon sån här speciell spelare. Men vi mötte väldigt många Elite 3, Elite 2. Det är sådana spelare man kan förlora mot. Speciellt när gameplayt är som det är väldigt långsamt. Vi skulle spela bra den här matchen och tog hem vinsten 3-0. Och här skulle vår torsk komma. Det är mot en spelare som jag vinner mot i vanliga fall. De flesta gångerna, det är ju de man brukar torska mot i Weekend League, de som man brukar vinna mot. Och jag lyckas ändå göra 2 tidiga mål. Och sen så tror jag att jag slappnar av lite. Och jag gör ju 2-0-målet på grund av att mitt lag är så pass mycket bättre än hans. Sen gör jag det här. Snyggt mål faktiskt. 2-1 direkt från kickoff i 45. Och ja, han skulle såklart kvittera på det här. Lite dåligt försvarsspel av mig dock. Men jag tycker att Varan borde kunna nästan ta den. Och dålig målvaktsagering av mig där med min Ederson. Han skulle dock fortsätta göra mål. Neymar bara vänder upp. Det är så pass dåligt gameplay här, så att ja, det finns inte mycket att göra. Jag skiljer inte på gameplayet att vi torskar den här matchen dock. För att jag borde vunnit den här matchen. Om jag bara spelar som jag ska så borde jag vinna den där. Och ja, Ronaldo är lite som han ska. Men det skulle bli straffar då. Och med siktet tycker jag att det är i princip noll skill gap. Jag måste vara ärlig. Att jag tycker i Weekend League borde man inte ha siktet. Och det är just för att man kan lägga sådana där straffar. Han är, alltså utan sikte så lägger han aldrig en sån straff. Och det är just det jag menar. Då kan man även lägga de här glitchstraffarna som... Jag ska inte säga att han lägger glitchstraffarna för att han chippar inte i krysset. Det går ändå att ta dem. Men man måste verkligen gå åt höger eller vänster. Och jag borde läst faktiskt att... Jag ser ju till och med på huvudet här nu efteråt att han kommer trycka upp den i höger. Och det läste jag ju. Men ja, som ni ser, vi har inte marginalerna på vår sida. Tyvärr i den här straffläggningen. Vi lyckas dock göra 2-2. Han har en straff mer än oss. Jag ser här på huvudet att han kommer förmodligen lägga den uppe i vänster. Gör han? Ja, det gör han. Och jag borde kollat mer på huvudet när jag var i den här straffläggningen. Men jag var så arg för att jag skulle inte vara i straffläggningen mot honom. Jag var så pass mycket bättre och jag vet att jag är så pass mycket bättre än han. Men återigen, han gör ju uppenbarligen någonting rätt eftersom att han lyckas ta hem den här vinsten. Så GGs, han gjorde det faktiskt bra. Men återigen, skjuter han faktiskt i mitten. Jag borde dock sett att jag borde tagit några av hans straffar helt enkelt. För att det var inte jättesvårt att se nu i efterhand. Men det är väldigt lätt att se i efterhand. Ser du? Han går, han kollar åt höger. Och han kommer ju gå åt höger också då. Och ja, det är därför jag tycker att man borde ta bort pilen på straffarna. Skriv vad ni tycker ner i kommentarerna om ni tycker att det borde vara en sak också. För att sen är det så här, bara ta bort det. Alltså, om proffs ska använda det, varför ska casuals kunna använda det? Lite så, känner jag. Det är som det är dock, det finns inte så mycket att göra åt det. I alla fall, 1-0 låg vi under med. Är ni springer och hittar satt maximum där och gör 1-1. Vilket var nice. Återigen, bra bridge. Ja, en bra bridge, men en OP bridge i alla fall. Lyckas jag 2-1, är ni missar inte därifrån. Gör 3-1. Och vi skulle fortsätta och tåget bara gick här. Efter den här torsken så var det liksom autoplane mode on liksom. Alltså det var bara rakt fram, full fart framåt. Och R9 gör ett väldigt fint mål där faktiskt. En McGee's pin cancel och några fina finter. Bridge, enda som behövs i det där läget när man kommer emot den med försvararen. Och R9 gör lite som man vill där. Trycker upp den i krysset. R9 återigen 8-1. I den här matchen. Och det här skulle bli sista matchen för den här weekly recapen. Då vi skulle möta han här. Alltså ett bra lag. Men det skulle sluta på att vi tar 29-1 den här helgen. Så att streaken
förlorades tyvärr på en straffsparksläggning där vi inte borde förlorat, men det är som där. Jag vill bara tacka till just dig som har kollat på den här videon, subscribe om du inte gjort det, smasha en fel like på videon om du tycker om den, så hörs vi i nästa video. Ha det bra, peace.